till min kanal! Välkommen till en ny vlogg. Idag ska jag vlogga och det kommer hända en skitrolig grej idag som jag tänkte berätta senare. Nu är jag påklädd för, eller jag ska på mig linne också. Jag ska i alla fall träna min vanliga morgonrutin som inte är någon nyhet för er. Det känns som att jag börjar alltid vloggen på samma sätt. Är ni uttråkade av det eller? Ja, jag hoppas inte det. Ni kan ju säga det om ni vill att jag ska ändra min start. Ja, i alla fall just käkat frukost och ja, vi kör igång dagen nu tycker jag. På en gång. Bam! Nu ska jag hoppa in i duschen så vi ses efter det. Sådär, nu har jag duschat och är ombytt och fräsch. Då kanske ni undrar, varför har hon tagit på sig typ gå utanför dörren kläder och inte bara mjukiskläder? Ska hon någonstans? Nej, jag ska inte någonstans, men vi ska få besök. Och det tänker jag berätta för er nu. Alltså, jag är ju ingen stor YouTuber, om det är det ni tror att jag tänker, så är det verkligen inte, jag är bara nybörjare. Men det är en liten gullig tjej som har hört av sig till mig, som nu befinner sig i Addis Ababa i Etiopien, som vill träffa mig, hon vill träffa mig, alltså det är helt sjukt, alltså jag är så himla glad och smickrad och jag vet inte vad jag ska säga. Det känns så här. Varför vill du träffa mig? Jag är ju ingen speciell. Så att det känns så roligt att hon tog kontakt med mig och ja, hon ska komma hit idag. Så hon kommer hit om typ så här 2-3 timmar. Så nu ska vi förbereda lite grann. Vi ska fixa hemmet så att det ser någorlunda okej ut. Och så tänkte jag att vi ska baka lite grann. Men ja, alltså gud, jag ville bara berätta för er att ja, det känns himla kul. Och jag är faktiskt jättenervös. Det är så här, bara, vad ska jag göra? Nej, men det kommer bli så trevligt. Hon kommer hit med sin mamma så att vi ska väl styra upp något lite så här brunchaktigt tänkte jag. Baka lite och kanske göra lite pannkakor. Vi får se, men nu ska jag få i mig något i magen och så kör vi igång. Sådär hörni, nu är klockan 13.48 och hon ska komma hit, ja men vid 2 eller 2:30, så att jag är lite lagom stressad. Jag tänkte få på lite smink och fixa håret. Måste nog byta toppen också. Så att ja, jag slänger mig in i badrummet. Maken, 10 minuters maken är den. Klockan är 2, nu ska jag bara snabbt fixa håret. Sådär, håret är ja men halvvägs fixat och kläderna är bytta. Allt är klart. Jag liksom stressar mig färdig, nu höll jag på att säga. Och ja, men finns den här bakta, pannkakorna är gjorda, allt är redo. Bordet är dukat till och med. Så att vi liksom exalterade för vårat lilla besök. Men då fick jag ett sms. Och hon skrev att hon inte kunde komma idag. Eller att det skulle bli sent. För att hon var fortfarande ja, men, med familj eller vad hon nu gjorde. Så att då skrev hon att hon kunde komma imorgon istället. Och det känns ju lite så här tråkigt, vet man, att vänta hela dagen och liksom exalterad. Så att då skrev jag ett sms och frågade om hon kan komma lite senare idag ändå. För att liksom, allt är liksom redo. Och jag är redo. Både mentalt och look. Nej, men så vi får se om hon svarar nu. Om hon kan komma eller inte. Så att det är helt enkelt bara att vänta och se till statusuppdatering. Jag fick precis ett sms från henne och hon sa att hon kan komma lite senare. Även fast det blir typ kanske vid 5 så skulle det gå bra. Så att ja, vi får bara vänta någon timme till så dyker hon upp. Så det var ju jättetur det. Så det känns ju hur kul som helst. Så då taggar vi igång då. Okej hörni, nu är klockan 4:15 och hon är på väg här, eller hon är på väg hit. Och jag ska gå ut och möta henne i, typ stå utanför dörren och vinka så hon hittar hit. Så att följ med nu, så ska vi se om hon hittar fram. Hörrni, alltså jag dör, alltså det här är så himla pinsamt. Alltså jag vet inte vad jag ska säga ens. Nu ska vi kolla om hon är här. No one is here yet. Okej, men vi väntar väl här och så
så lär hon väl dyka upp alldeles strax. Det är så himla svårt att beskriva vägen till någon som aldrig har varit här tidigare. Så att... alltså nervös.se. Okej, nu kör de upp här i den blå taxin. Alltså så spännande det ska bli. Nu är det dags för att fika. Så här ser vårat lilla bord ut. Och så här ser våra gäst ut. Hej! Hej! Äntligen hittade hon hit. Det är inte så lätt, vet ni. Så att... jag tänkte att ni ska få ta del mer av henne efter att vi har käkat lite grann. Så får vi mjukstarta lite. Eller vad säger ni? She's 11. Really? Yeah, she's taller than you. And you. Yeah, and you. How do you feel meeting the, your friends? I don't know. I'm very nervous. Okay, I'll tell you. I was so nervous too, and it's really nice that you're here finally. Right, Cozy? Yeah. We were like so excited the whole day. We were like, oh my god. You will see it because I was filming everything through the day. So you can see it later. Yeah. Come on, this. How do you like the house? Sådär, nu är vi mätta i magen och nu ska vi göra klar Cozy. Hon har program ikväll så jag ska sminka henne med min åskådare. Simona, visst är det så du heter? Ja, Simona. Simona. Det är så himla kul. Det är första gången hon är här i Etiopien, visst? Ja. Och du kan ju säga, hur gammal är du? Jag är 11. Ja, och du hittade min kanal. Ja. Hur berättar du hittade den? Jag skulle söka på resan till Etiopien och sen så såg vi såhär Lea och Alin. Ja. Och sen så klickade jag och kollade runt på din video och så tyckte jag om dig. Vad roligt, alltså så himla sjukt. Ja, nej men du, alltså nu ska vi göra klart Cozy för kvällen. Ja. Så du får följa med och titta på lite makeup. Okej, hej, nu ska vi sminka Cozy. Okej, jag tror att jag får göra så här. Okej, Simona, du får också komma med här. Okej, nu kör vi. Nu har vi ju ingen foundation. We don't have any foundation for your dark skin. So, we're gonna do another makeup. Gara. And we need the eyeliner. Okej, vi kör på här nu då. Det blir ingen inzoomad sminkning, utan vi är sjukt stressade här nu när vi håller på. Cozy ska iväg om typ, do you have 5 minutes or how many minutes you have? Men okej, vi lägger lite ögonbryn. Vi ska göra en ögonbryns tutorial, jag och Cozy. Hon har ju sjukt fina ögonbryn. Så att, Simona, du får komma, ser du någonting? Mm, ja, jag ser. Så, vi kör på. Ni får se på lite snabbspolning, tänker jag. Alltså hörni, titta på Cozy, det blev så himla fin. Alltså, men hon är ju, det är lite mörkt i din. Nej, Cozy. Ser ni så fin hon är? Okej, nu ska vi droppa henne. Hon ska iväg nu. Sådär, nu sitter vi alla redo. Nu sitter vi alla redo. Ska jag stänga bildörren, Elvin? Ska jag stänga? Okej, nu sitter vi alla redo för att lämna Cozy på hennes fin middag ikväll. Var jättefin. Jo, hon kommer. Okej, nu har vi kommit till ett ljusställe där vi har tagit med våran gäst Simona. Det är så himla kul att hon är. Vi har haft jätteroligt. Och så får Elvin också följa med. Elvin, titta. Han har sitter en kompis där borta. Som han sitter och tittar på. Nej, men så vi ska ta oss lite kvällssnack. Sen ska vi hem. Nu har vi fått in strawberry juicerna. Är den god? Har du smakat? Nej. Är det drick? Jag ska bli jättegod. Ja, nice. Ja, så nu sitter vi här och byxar på. Så där, nu är klockan typ, är klockan halv elva? Halv elva, ja. Och typ, alltså vi har ju hängt nu från, när kom ni? Eller när kom vi? Fem, tror jag. Ja, fem, typ innan fem. Så vi har ju typ hängt nu i 6 timmar. Tiden har gått jättefort och vi har käkat middag, din mamma har käkat middag. Och vi har haft jättetrevligt. Så det var så kul att du kunde komma och hälsa på. Och tack så mycket för att vi fick komma. Ja, det var jätteroligt. Så ni andra som har vägarna förbi Addis Ababa är också välkomna hit. Men jag kommer avsluta den här vloggen nu. Så ses vi nästa. Puss på er, ha det bra. Ge en tumme upp om ni gillar videon. Hejdå!